Tjenare! Daniel på Inet här. I dagens så ska vi prata om skärmar. Jag tänkte gå igenom steg för steg vad det är som kan tänkas dyka upp när du är på jakt efter en ny skärm. Så det är väl bara att sätta igång. Det första jag tänkte att vi skulle gå igenom är tre saker som är tätt ihop. Det är nämligen skärmstorlek, upplösning och bildförhållande. Om vi börjar kolla med skärmstorlekar och ser vad som är vanligt idag. så ser vi I sortimentet så har vi 22-43 tum till upp till upp tum skärmar. Det är något som ändras hela tiden. Den absolut vanligaste storleken idag är 24 eller 27 tumsskärmar Kollar vi historiskt så ser vi att datorskärmar egentligen gjort samma resa som TV-apparater, alltså att de har vuxit i storlek. Kollar vi några år tillbaka i tiden så ser vi att en standardskärm var 20-22 tum. Tittar vi ännu längre tillbaka i tiden så ser vi att en standardskärm var till och med 15 och 17 tum. Så det är ju saker som ändrar sig från år till år egentligen. Tar vi och går igenom på nästa steg, så upplösningen, det kan man säga den digitala skärmstorleken. Just upplösningar är en djungel. Det finns dels väldigt många typer av upplösningar och det finns väldigt många olika standarder på namn och benämningar. och, och Allt beror på liksom vilket bildförhållande det är. Så för att förenkla det lite och för, för att kunna sätta det i relation så tänkte jag att vi skulle gå igenom vilka upplösningar som YouTube använder sig av. Vilket är vanliga upplösningar som man hittar i skärmar också. Så om vi då börjar med 240p som är ungefär så här stort. 240 bestämmer antalet pixlar i höjden och det är där alla de här benämningarna kommer. Från. Alltså, antalet pixlar i höjd. Nästa steg på 240 är 360, 480, 720, 1080, 1440 och 2160. Sen har även YouTube börjat experimentera med 8K, vilket blir 4320p-upplösning. Men det är enormt, så det behöver vi inte riktigt gå in i detalj än. Om vi tar och tittar på upplösningen 1080p så ser vi då att 1080 bestämmer antalet pixlar i höjd. Men sen har den även ett bestämt antal pixlar i bredd. Och hur många pixlar det här blir är beroende på vilket bildförhållande man använder sig av. Youtube använder sig av 16:9, vilket ger då 1920 pixlar i bredd. Du har andra bildförhållanden som är väldigt vanliga. Äldre skärmar och äldre TV-apparater som är mer kvadratiska har ett förhållande som är 4:3. Sen har du även 16:10 och 21:9 som du hittar i skärmar idag. Okej, så hur hänger egentligen de här tre delarna ihop? Först och främst så har du då skärmstorleket och bildförhållandet, vilket rent krasst då bestämmer hur stor skärm du ska ha rent fysiskt och vilken form skärmen ska ha. Ska du vara ultrabred eller ska du ha en lite mer kvadratisk typ av skärm? Sen har du upplösningen. Ju högre upplösning du har, desto högre pixeltäthet får du. Och för att försöka illustrera det här då, så har vi ett A här. Opponera att det här A:et är på en väldigt stor skärm med väldigt låg upplösning vilket ger ett väldigt pixligt A. Om du ökar upplösningen så antingen så använder du samma storlek på a men pixlarna blir mindre så då får du plats med fler an på skärmen så du kan, eh, det blir enklare att jobba. Eller så skalar du upp A1, det vill säga att du använder samma storlek på a som du hade förut, men du har väldigt mycket fler pixlar att kunna rita upp på a vilket som du ser ger en mycket skarpare och trevligare A att titta på. Så att du helt enkelt får en skarpare och trevligare bild på din bildskärm. Så varför har man inte alltid så hög upplösning som bara går? Ja, det finns lite olika anledningar. Dels är det mycket dyrare att tillverka paneler med hög upplösning. Men också att höga upplösningar kräver mer prestanda. Det beror lite på vad det är du ska göra på datorn. Om du till exempel spelar så tar det otroligt mycket mer prestanda på högre upplösningar. Men om du sitter i Word och Powerpoint så är det inte alls lika känsligt att till exempel ha en 4K-upplösning. Som ett exempel för att visa prestandaskillnaden. Så den här videon är inspelad i Full HD. Klicka här uppe så kan ni komma till en video som Youtube har lagt upp i 8K och se om din dator klarar av att driva det. Så När du bestämt storlek och på skärmen så finns det en annan sak som är väldigt viktigt att tänka på. Det är nämligen ergonomin. Och med ergonomin så menar jag att alla monitorer som du köper kommer med en fot. Och Den här foten har då olika inställningsmöjligheter som gör att du kan anpassa den på skrivbordet. Och Det kan vara väldigt viktigt för vissa och kanske mindre viktigt för andra. Men jag tänkte att vi går igenom de vanligaste termerna som ni hittar. Så om du kollar så är det du har höj och sänkbar, du har en tilt eller en lutningsfunktion, du har en swivel eller en vridningsfunktion och sen har du pivot. En annan viktig funktion när det kommer till bildskärmar är VESA-fästen. VESA är en standard för både bildskärmar och TV-apparater och kommer i lite olika storlekar. Det VESA gör är att du ger dig möjligheten att byta ut den medföljande foten, antingen då för att ge extra funktionalitet, säg att du har köpt en skärm utan pivot och så inser du att du vill ha pivot, så kan du bara byta ut foten till skärmen utan att helt enkelt köpa en ny bildskärm. Ett annat vanligt exempel är till exempel väggfästen, och det är framförallt kanske TV-apparater. Men när det kommer till datorsetups, så är ett väldigt vanligt exempel är om du har en setup med flera stycken bildskärmar. Då kan du alltså använda en fot, montera tre stycken skärmar på en och samma, som ger dig då dels ett klint utseende på skrivbordet, men också frigör ganska mycket plats på skrivbordet, vilket är såklart väldigt praktiskt. Den sista saken jag vill ta upp när det kommer till ergonomi är böjda skärmar. Rent tekniskt så skiljer det sig inte mot de platta motsvarigheterna. Du kan ha samma upplösning, samma bildförhållande storlekar och anslutningar. Men vad man skulle vilja ha en böjd skärm är för att få en helt enkelt en bättre upplevelse. På precis samma sätt som att en stor bildskärm ger en trevligare och bättre upplevelse, så böjda paneler kan ge samma effekt. Om man tittar på till exempel TV-apparater så har ju det kanske blev en stor hype för några år sedan och så har det minskat. Medan på bildskärmar så sitter det så mycket närmare så det ger det mycket större effekt när det kommer till just bildskärmar. Den enda tekniska specifikationen som jag skulle vilja ta upp när det kommer till böjda skärmar är hur man definierar hur böjd en skärm är. Om ni kollar på vår hemsida så kan ni se att det står till exempel att den är 2000 här eller 3000 r Och för att kortfattat kunna förklara det här på ett väldigt, väldigt enkelt sätt är att om ni tänker dig att bildskärmen är en del av en större cirkel och där det då, den större cirkeln har en radie på i det här fallet då, 2000 eller 3000 mm. Svårare än så är det inte. En viktig sak att ta upp när det kommer till bildskärmar är anslutningar. Varför det är viktigt är för att olika anslutningar skiljer sig rent tekniskt med vad de klarar av och inte klarar av. Så beroende på vilken bildskärm du är ute efter och vad det du har tänkt använda den till så är det viktigt att hålla koll på eh, de olika typerna av anslutningar så att du använder rätt. Kollar du på skärmar så har du även vissa som har inbyggd högtalare och USB-hubb så du kan hitta USB-portar och hörlursgångar. Men vi tänkte fokusera på bildskärmsanslutningarna. Och först ut, om vi tittar rent historiskt, är VGA. VGA är den äldsta standarden och är analog. Och rent krast så finns egentligen ingen anledning till varför du skulle använda VGA. Kollar du på nya bildskärmar och grafikkort så är VGA helt utfasat. Och de enda gångerna du faktiskt hittar VGA är väl i konferensrum och på gamla projektorer. och Det är väl egentligen den anledningen som finns att använda VGA. Om det är det enda alternativet som finns. Annars ska du alltid använda någonting annat. Nästa anslutning att gå igenom är DVI. Börjar vi med att kolla på kontakten rent fysiskt, så den är det en ganska stor kontakt med en ganska bökig låsmekanism som gör att du skruvar fast den. Den sitter ordentligt när den väl sitter, men den är bökig att ta av och ta på. DVI klarar även att skicka både analoga och digitala signaler vilket gör att du enkelt kan konvertera till VGA om du nu skulle vilja det. Och, men en väldigt viktig sak att hålla koll på är om det är DV single link eller DV dual link. Varför det är viktigt är för att du har olika typer av bandbredd, vilket gör att du klarar olika typer av upplösningar. Till exempel, så om du ska köra 1080p i 60Hz, 60 så kan du använda en single link-kabel. Men vill du köra 1080p i 144Hz eller 1440p-upplösning, så krävs det att du har en dual link-kabel. Och hur man ser skillnad på en single-link och dual link kabel är helt enkelt att kolla på kontakten rent fysiskt. Nästa anslutning jag går igenom är HDMI. Börjar vi titta på HDMI-kontakten rent fysiskt, då, så ser vi att den är lite mindre än DVI. Men den har ingen låsmekanism överhuvudtaget. Det här kanske inte är ett jättestort problem att kablarna rycks ut, den sitter ändå hyfsat ordentligt. Men fortfarande värt att nämna tycker jag. Jämför man med, mot DVI så har den en, en rad olika fördelar. Du kan till exempel skicka fler kanalsljud, vilket har gjort att det har blivit en standardanslutning för till exempel TV-apparater. Då du nästan alltid har inbyggda högtalare i TV. Och du vill alltid skicka med ljudet in till den. Andra fördelar med HDMI är till exempel att du kan skicka andra data, till exempel som nätverk. Och den stödjer även en bättre färgrymd än DVI. Det finns några begränsningar med HDMI. Och här kan det bli lite rörigt. För att det finns lite olika versioner av HDMI som stödjer olika format. Det vanligaste formatet som du hittar idag är HDMI 1.4. Där är de vanligaste begränsningarna att om du vill ha en upplösning på 4K, alltså 2160p, så kan du endast ha en uppdateringsfrekvens på 30 Hz. Den klarar inte heller av ultrabreddade upplösningar i mer än 1080p, alltså 21.9-format. Och du kan inte köra 1080p i 144 Hz, vilket är en väldigt vanlig uppdateringsfrekvens för gaming-skärmar. Allt detta är ju fixat i version 2.0. Så det är viktigt att känna till att HDMI kommer i olika versioner och dubbelkolla så att du vet vilken version du har. Då har vi sparat det bästa till sist, nämligen DisplayPort. Om vi börjar då kolla på kontakten rent fysiskt, så ser vi då att den är i princip är lika liten som HDMI, men har en låsmekanism. Så att den sitter ordentligt. Sen klarar DisplayPort ungefär allting som man slänger på den. Du klarar 4K i 60 Hz. Du klarar 1080p och 1440p i 144 Hz. Den har stöd för ännu bättre färgrymd än HDMI. Och TV för den delen. Då. Och Den stödjer nätverk, och ljud och en mängd alla funktioner. och Även då alla ultrabredda bildförhållanden. Precis som HDMI så finns det olika versioner av DisplayPort. Där Den vanligaste versionen idag är 1.2 som stödjer allting det jag sa tidigare. Det kommer också en 1.3 som är lite mer framtidssäker. Då den stödjer 8K i 60 Hz. och Den klarar 4K i 144 Hz och upplösningar och uppdateringsfrekvenser som egentligen inte riktigt finns idag i några bildskärmar. Men kommer ju såklart förhoppningsvis komma då. För att avsluta så tänkte jag att vi ska gå igenom de vanligaste upplösningarna och uppdateringsfrekvenserna som du hittar i skärmar idag. Och vilka typer av anslutningar som funkar till vad. Så om vi börjar då nerifrån upp. Där vi har 1080p 60 Hz 1080p 144 Hz 1440p 60 Hz 1440p 144 Hz 4k 60 Hz och sen då 8k 60 Hz om man då skulle känna sig crazy. Så för att sammanfatta så kan man ju egentligen inte gå fel om man väljer DisplayPort. Alla nya grafikkort och de flesta nya skärmar har DisplayPort. Men det kan ju vara så att du inte har en DisplayPort-kabel eller inte är sugen på att köpa en ny. Så då tycker jag det är viktigt att man har koll på att olika anslutningar har olika möjligheter och begränsningar. Nu tänkte jag att vi skulle gå igenom de vanligaste specifikationerna som dyker upp när man tittar på bildskärmar. En av de viktigaste, skulle jag säga, är paneler. Paneler är själva ytan som visar bilden, helt enkelt. Och Där finns det tre stora huvudgrupper som jag tänkte göra en ganska grov generalisering för att det finns väldigt mycket man kan grotta ner sig i själva detaljer, exakt hur de här panelerna fungerar. Men de tre stora som jag tänkte ta upp är tn paneler VA-paneler och IPS eller PLS-paneler som det också heter ibland. De olika typerna av paneler har lite olika för och nackdelar och även egenskaper. Och för att kunna illustrera det här på ett bra sätt så tänkte jag att vi ska dela in dem i fem stycken kategorier. Så där vi pratar om snabbhet, färgåtergivning, betraktningsvinklar, ljusstyrka och pris. Om vi tar och börjar prata om tn paneler och går igenom våra kategorier så är de otroligt snabba men har lite sämre betraktningsvinklar, färgåtergivning och faktiskt ljusstyrka. Men de är å andra sidan otroligt prisvärda. Vart du ofta hittar paneler idag är i instegsmodeller. Du får otroligt mycket skärm för pengarna. Och tack vare snabbheten så är det väldigt vanligt i gamingskärmar. Om vi tittar på IPS och PLS-paneler så ser vi då att de är inte särskilt snabba men de har Otroligt bra färgåtergivning, de har riktigt bra betraktningsvinklar och de har bra ljusstyrka. Men det är väldigt dyra paneler att tillverka. IPS-paneler hittar man oftast, kanske inte så förvånande, i dyrare och mer exklusiva skärmar. Men det är också ett vanligt för de som foto och eller helt enkelt konsumerar mycket media. Så du tittar helt enkelt mycket på film eller TV-serier framför din dator. Tar vi då och på vår sista panel, VA-panelen, och går igenom våra kategorier så ser vi då att den är lite snabbare än IPS. Den har bra färgåtergivning, den har bra betraktningsvinklar och även riktigt bra ljusstyrka. Och den är även billigare att producera än IPS. VA-paneler hittar man då i mellansegmentet och ger oftast en riktigt bra allroundskärm. skärm Lämpar sig bra för dig som inte uteslutande ska sitta och gamea men ändå uppskattar att ha bättre betraktningsvinklar och färgåtergivning och sitter kanske väldigt mycket framför datorn. Men vill inte riktigt investera då i en IPS-panel. Två saker som är värt att nämna är att tekniken hela tiden utvecklas. Jämför du dagens TN-paneler med TN-paneler som fanns för fem år sedan så är det stor skillnad. De är snabbare, de har bättre färgåtergivning och de är helt enkelt trevligare skärmar. Även om tekniken i sig då har en viss begränsning på vad den maximalt kan prestera, så utvecklas de och förfinas hela tiden. En annan trend som vi ser bland paneler är att IPS-paneler, som traditionellt sett inte funnits i gaming-skärmar, har börjat göra sin introduktion där. Det är tack vare priset då, kanske primärt i mer high-end och exklusiva gaming-skärmar. Men varför vi ser den här trenden är för att om du är en person som i princip enbart sitter och spelar, eller kanske till och med en professionell gamer, så är det inte riktigt ute efter att det ska se bra ut. Du vill ha maximal möjliga prestanda, vilket du får av en tn panel Många av oss andra, även om man önskar att man var en professionell gamer, så är man kanske mer ute efter en trevlig och härlig upplevelse. Och Tack vare att IPS då ger en bättre färgåtergivning och har bättre betraktningsvinklar, så är det helt enkelt trevligare att spela på. Det ser bättre ut. Och man kanske kan till och med då tänka sig att man offrar lite på prestandan för att du inte är så hardcore. så att säga. Ett begrepp som kan vara lite förvirrande och det där det råder en del missförstånd är det här med LCD och LED. för och att försöka förklara det här så utgår vi då från att kolla på först, vad är LCD? LCD är en teknik som panelen använder sig av. Och, och om vi tittar på de paneler vi har pratat om idag, alltså TNVA, VA, IPS och PLS, så är alla dessa LCD-paneler. Nackdelen med LCD är att den inte har någon inbyggd bakgrundsbelysning. Och de första skärmarna som kom ut hade en bakgrundsbelysning som kallades för CCFL. Sen kom en ny och uppdaterad bakgrundsbelysning som hade en rad fördelar. Som hette LED. Och det var här någonstans som förvirringen kom. För att de gamla skärmarna med den gamla bakgrundsbelysningen döptes till LCD-skärmar. och De nya skärmarna, som fortfarande var en LCD-panel, fast som var LED-bakgrundsbelysta, döptes till LED-skärmar. Medan egentligen då så var ju båda rent krasst LCD-skärmar, fast bara olika typer av bakgrundsbelysning. Om vi tar och kollar på hur marknaden ser ut idag, så är i princip alla bildskärmar LCD-panel med LED-belysning. Den här LED-belysningen sitter oftast runt om i kanten. Men en nackdel med det här är dels att man kan få problem som kallas för till exempel backlight bleeding. Men också att den är belyst gör att svärtan och kontrasten är inte är jättebra. Det svarta blir aldrig riktigt riktigt svart och det vita blir inte heller aldrig riktigt, riktigt vitt. En ny teknik som har börjat komma ut på marknaden är OLED. OLED kommer ersätta både panelen och bakgrundsbelysningen för att den har en integrerad belysning direkt i panelen. Så varje pixel kan individuellt tändas och släckas beroende på behov. Det här ger en rad fördelar, som lägre strömförbrukning, en otrolig bild och en riktigt, riktigt grym svärta och kontrast. De två sista sakerna jag tänkte ta upp när det kommer till specifikationerna är Responstid och Uppdateringsfrekvens. Om vi börjar med Responstid, som normalt sett skrivs ut i millisekunder. När man pratar om responstid, så kanske man tror att det handlar om hur lång tid det tar innan du rör på musen, tills du ser förändringen på skärmen. Men inte riktigt sant. Utan egentligen, om man ska förenkla det lite, så handlar det om hur snabbt varje pixel i panelen klarar av att byta färg. Om du har en långsam skärm, alltså en hög responstid, så kan det innebära en effekt som kallas för ghosting. Som gör att det blir en eftersläpning och att det blir en liksom grumlig och rörig bild. Det här kan ju man då se vid exempel snabba scener i filmer, men också i datorspel som kan vara riktigt, riktigt snabba. Kombinationen som TN-paneler har då, att de har oftast en väldigt låg responstid, ända ner till en millisekund, som i princip minimerar risken för ghosting. Samtidigt att de är väldigt prisvärda, har gjort att de har lämpat sig väldigt bra för just gamingskärmar. Den sista saken är då uppdateringssekvens. Alltså hur många bilder i sekunden som din bildskärm kan visa. Och om vi jämför då med responstiden och tittar på en pixel i panelen, så är responstiden alltså hur snabbt den kan byta mellan färger. Medan uppdateringsfrekvensen blir hur många gånger per sekund den kan byta färg. Det finns en myt, som ni kanske har hört, är att mänskliga ögat inte kan uppfatta mer än 24 bilder per sekund. Det här vi vill vi börja med att säga är helt fel och stämmer inte alls. Mänskliga ögat kan uppfatta betydligt högre uppdateringsfrekvenser än så. 24 bilder per sekund kan man säga är minimum uppdateringsfrekvensen för att kunna uppfatta en bild som mjuk och flytande. Och detta tack vare andra tekniker som exempel motion blur och annat som vanliga kameror har. Men alltså Mänskliga ögat kan alltså uppfatta betydligt högre uppdateringsfrekvenser än 24 bilder per sekund. Standarduppdateringsfrekvensen bland bildskärmar är idag 60 Hz och det har det varit ganska länge. Går man under det så tycker jag att man upplever ett sämre flyt i bilden och det blir väldigt tydligt om du till exempel går in på YouTube och ska kolla på ett vanligt videoklipp. Det här blir då extra viktigt att tänka på till exempel om du köper en ny 4K-skärm som stödjer 4K i 60 Hz men använder fel typ av anslutning som jag nämnde tidigare. För att HDMI 1.4 stödjer bara 4K i 30 Hz. Så det är viktigt att man tänker på att använda rätt anslutning där. Om man tittar på uppdateringsfrekvensen de senaste åren så har de ökat avsevärt från 60 Hz. Detta är mycket tack vare utvecklingen på gaming-skärmar. För att man vill ha just en hög uppdateringsfrekvens när det kommer till gaming är för att att spela dataspel är en upplevelse. Man vill leva sig in i den världen. Och Har du en hög uppdateringsfrekvens så får du ett bättre flyt. Och du är helt enkelt trevligare och roligare att spela. Om vi tittar på vad som finns idag. Så finns det skärmar med många olika typer av uppdateringsfrekvenser. och Ända upp till 240 Hz. Där 144 Hz kan man säga är standarden för gaming-skärmar. Så varför har man inte bildskärmar med så hög uppdateringsfrekvens som möjligt? Jo, som så mycket annat här i världen så kommer det ner till en kostnadsfråga. Det är dyrare att tillverka paneler med en högre uppdateringsfrekvens. Men också, om man ser hur tekniken ser ut idag, så får man göra en kompromiss mellan att om du vill ha en riktigt snabb skärm, så får du välja en tn panel vilket gör att du har lite sämre färgåtergivning och betraktningsvinklar. Eller så väljer du en IPS-panel som har en riktigt bra färgåtergivning och betraktningsvinklar, men du får gå ner i uppdateringsfrekvensen. Sammanfattningsvis kan man säga att det inte finns ett kort och enkelt svar på vilken paneltyp som är bäst, utan det finns alltid någon form av kompromiss. Vi tycker det är viktigt att du tänker igenom vad som är viktigt för just dig och vad du har tänkt an använda skärmen till primärt. Och sen helt enkelt bestämma vilken typ av kompromiss som du är villig att göra. I den här delen så tänkte jag ta upp två stycken adaptiva synkroniseringsteknologier som kallas för G-Sync och FreeSync. Och För att förklara lite vad de här innebär så behöver jag först förklara hur eh, grafikkortet och bildskärmen samarbetar för att visa upp en bild på bildskärmen. Eller i det här fallet då hur de inte samarbeta snarare. då. Som jag pratade om tidigare så har bildskärmen en uppdateringsfrekvens. Tittar vi på en bildskärm som stödjer 144 Hz så motsvarar detta alltså 144 bilder per sekund. Notera är att det här är den alltså maximala möjliga uppdateringsfrekvensen som bildskärmen klarar av. Och det går oftast att ställa ner den här. som 144 Hz-bildskärm klarar det utan problem och visa 60 Hz. Om vi tar och tittar på själva grafikkortet då, som genererar bilden som ska visas på bildskärmen. så Jämfört med bildskärmen som normalt sett har en låst uppdateringsfrekvens, antingen då 144 Hz eller 60 Hz, så försöker grafikkortet alltid leverera så många bilder per sekund som någonsin kan. Det betyder att alltså, om du vill ha en hög uppda högre uppdateringsfrekvens än vad du har idag, så behöver du antingen uppgradera till ett mer kraftfullt grafikkort, eller sänka dina grafikkortsinställningar. Och det här det kan uppkomma lite problem, eftersom Bildskärmen har en låst uppdateringsfrekvens och grafikkortet har en varierande uppdateringsfrekvens. Så kan grafikkortet då antingen leverera för många eller för få bilder per sekund än vad bildskärmen klarar av att visa av. Och då får du ett problem som kallas för Tearing. Den första tekniken som kom för att råda bot på det här problemet med Tearing var en teknik som kallas för Vertical Sync, eller alltså som förkortas V-Sync. Det här innebär då helt enkelt att man låser uppdateringsfrekvensen på grafikkortet så att den alltid levererar precis samma uppdateringsfrekvens som bildskärmen kör på och på det sättet då minimera risken för tearing. Problemet är då, eftersom antalet bilder per sekund som grafikkortet kan leverera varierar beroende på vad det är som visas på skärmen. Så händer det då att den går under vad Visynk är satt på, så kommer Visynk låsa till en ny, mycket lägre nivå för att garanterat kunna vänta in nästa bild på grafikkortet. Och då, om den ligger där och pendlar mellan de här två olika lägena, så kommer du uppleva en bild som blir långsam och lite hackig. och, och Det är ett problem som man kallar för stuttering. Och Det är nu som vi kommer in på de här två stycken adaptiva synkroniseringsteknologierna, G-Sync och FreeSync. Tekniken är liknande med några små skillnader, men grundtanken är densamma. Att istället som i V-Syncs fall, att du låser ner uppdateringsfrekvensen på grafikkortet så att den ska matcha bildskärmen, den statiska bildskärmsuppdateringsfrekvensen, så slänger man om det här nu då och att du låter grafikkortet fortfarande var varierande och att den kan prata med bildskärmen. Och att bildskärmen då kan ändra sin uppdateringsfrekvens så att den är matchad och synkroniserad med antalet bilder per sekund som grafikkortet faktiskt levererar. Om man då ska prata om fördelarna med de här båda teknikerna så är det ganska uppenbart. Du minimerar åtminstone i teorin helt problemen med både Tearing och Stuttering. Och Det här ger också en otroligt mycket mjukare upplevelse än när du spelar. Så har du möjlighet att ta det till någon av våra butiker till exempel så har vi demos uppe. För att det är precis som 144 Hz, alltså jättesvårt att beskriva hur stor skillnad det blir. Utan att det är någonting man helt enkelt får testa själv. Ingenting är perfekt här i världen och det finns även några begränsningar med de här teknikerna. Den eh, största begränsningen med både G-Sync och FreeSync är att det kräver en specifik hårdvara och också att du använder rätt typ av anslutning. FreeSync är utvecklad av AMD och fungerar således bara med grafikkort från AMD. G-Sync är utvecklad av Nvidia och fungerar bara med grafikkort från Nvidia. Ingen av teknikerna fungerar till exempel med DVI. G-Sync fungerar bara med DisplayPort. Medan FreeSync fungerar både med HDMI och DisplayPort för att man ska röra till det lite extra. Ytterligare en sak som kan vara värt att notera är att FreeSync är en teknik som kommer från den öppna, öppna standarden DisplayPort och också är helt licensfri, så den är ganska billig och enkel för tillverkaren att implementera i sina bildskärmar. G-Sync å andra sidan har både en licenskostnad och kräver en separat hårdvarumodul som bildskärmsverkarna måste implementera i bildskärmarna. Vilket också är förklaringen då till att skärmar som stöder G-Sync generellt sett är lite dyrare än motsvarande skärm utan stöd för G-Sync. Om man ska sammanfatta G-Sync och FreeSync lite snabbt så ska jag säga att det här är två tekniker som verkligen förhöjer spelupplevelsen. Man slipper tänka på så mycket grejer. Det enda du behöver tänka på när du ska ställa in grafikinställningar i ett spel är egentligen så här. vilken upplösning vill du spela på? Vilken grafikinställning vill du spela på? Och vad är din minsta möjliga framerate som du kan acceptera? Resten kommer tack vare G-Sync och FreeSync fungera alldeles utmärkt. Det kommer inte finnas någon Tearing, kommer inte finnas någon Stuttering och det kommer flyta på otroligt bra. För er som fortfarande tittar så får jag tyvärr meddela att vår skärmguide är slut. Vi har gått igenom en gäng olika delar och alla delar är länkade i beskrivningen så ni lätt kan hitta tillbaka. Jag får ta och tacka för mig och vi syns i nästa datorskola.